Jag hoppar ju på Martins grej. Vi kör då, Martin. Kör vi? Nej, det var ingen kö. Det var inte så tidigt. Mm, kör då. Ja, fan, då tror jag har awareness på mig. Mm. Jag kollar till 3 gånger. Jag tror jag har den. Det är bra. Uppåt eller ner? Ingen aning. Ja, uppåt. De är smart. Skit i ryggen, Kalle. Klarar ni ryggen för att det är packar? Det är lugnt. Ja, ja. Jag är på Polar Station. Jag kommer aldrig fram till dörren. Ja, de är jävligt bra faktiskt. Buffa. Därför jag får så ok. Buffar. Tålar med den här faktiskt. Mm, hur är det då? Ja, 50 plus är det tålar en jävligt. Mm. Jävla skillnad för tid. Vi märkte stor skillnad på 50 och 51 också. Ja. Arcane, Illusionist, Frozen, Frozen Pulse. Sjukt det multishot ser ut när den bara vräker ut sånt. Mm. Längre om behöver det. Gör inget. Min hade börjat. Eller har du mina så. Kommer nu. Grobbe buff, ja. Gött att han har fått sitt namn efter sig så. Många saker också. Ja, jag går där ändå, jag går där ändå. Yes, jag såg. Jag buffar. Viktigt på dem där. Ja, viktigt. Ja, vi är uppe den till nästa traction nu. Back här. Yes. Wormhole, Illusionist, Mortar, Vortex. Buffar. Det finns spotter där för sig. Ja, jag såg dem. Tack. Det är jättebra att säga till. Jag har stöv. Jag har ingenting att bygga upp min här med. Förutom mina CDs typ. Det är inte så att jag kan börja skjuta en tagging shot när min fogel kom. Ja. Man får vara jävligt... väldigt mycket så här viktigt att du poppar dina CDs på rätt ställen liksom. Så du typ står där och blir tom. Dålig rikt faktiskt. Mm. Det är bra. Varför var det nya?
körde en god solo rift förut med bara Wing Assassins typ. Jag sket i de mobsen där nu då. Ja, vi dräpper honom. Och så backar jag fram mot att jag får det desperate nightmares. Böpa. Bra. Nej, så böffade jag med. Det är plott där man har inte mobsen. Vi hade riktigt... Vi hade inga såna här fiskrift igår. Vägdrift. Men vi körde. Det är ganska bra ändå. Vi hade bara äckliga mobs och... ganska dåligt med ljus. Ja, den 51 har riktigt dåligt med ljus. Mm. Det var, ja, det var spinmobs på alla vi körde, tror jag. Jag har inte minst fel. Länge sedan nu. Mm. Impactor. Jag vet inte. Se. Där är de. Han är inte. Han de kan låsa sig nu eller? Ah jävlar. Rosen är lös. Så smäller det fort. Mm. Är det någon minion lös? Tagligen. Men ingen aning vart den är så fan. Mm. Lite röret här, de är snart döda. Vi poppar. Tack. Buff. Asmycket mobs upp. Det har varit ganska mycket range mobs som har på jävla. Helt klart. Ja. Börjar det likna något med densiteten i alla fall. Mm. Nu ser man på tiden direkt. Mm. Det är ganska mycket range mobs som ni tänker på. Det kommer något i närheten att låsa. Det är ett reflekt. Se om de är utspridda som vanligt, reflektpacken. Mm. Det är vad som händer där nu. Inne på låg grejer. Ja, bra. Ibland kommer de in där. Ja, du såg på den. Ja. Archers. Buffa. Ljus här uppe. Det var ett första ljus. Nej, jag dog. Fast jag är för range nu. Nu har vi kommit. Jaha, sorry. Jag såg inte. Nej, det är lätt. Ja, jag tar den. Tack. Fem sekunder. Kör nu. Den är jag. Chockisbollarna där gör. Det var det jag dog av för. Tålen. Shaman. Mm, ja, det var det jag... Ja. Det är de eldbollarna jag är synlig. Mm. Man kan ha dubbelbuffa där för det. Ungefär. Jag sa ju inte till eld. Vi kan ha båda ta på oss det. Ja. Tack. Dubbelfel helt enkelt. Mm.
gömmer sig svin. Där är han ner. Han har skickat fram sina minions i omgången. Ja. Ja. Pack, reflekt, pack där bak. Det är den av. Den är av. Buffar. Power pilot. Jag inte tappt. Kanske jag skulle spara så att det är riktigt klar igen, men det känns... Fikt. Fikt, ja. Det är inte äkta liksom, okej, man får det där. Ja. Men planerade så där, känns det som man fuskade i. Vi kan nog bara gå här. Och här. Nice. Ja. Åh, gött. Han har reflekt sen, va? Ja. Men det är väldigt mycket snällare än... Mm. Hur säger du? Ja. Buffar. Så han börjar reflekta i 50. Ja, bästa. Ja. Det äckligaste är 50. Eller så är det någon timer på honom, så att jag har dödat honom utan att han någonsin har fått igång en reflex. Det kan det nog vara för. Och alla de faktiskt. Han, den is-Johnny. Vi hade igår. Jag gick ut isbilagoldet där, han... Karlsson. Ja. Han kom inte igång med sin defensiv heller. Han kom igång med den vid 30 eller något. Mm. Så det kan nog vara timer kanske. Buffy. Ja, han har ju inte reflektat någonting. Mm. Inte att jag klagar, men... Nej, det gör inget. Ja, snyggt, det är bra. Bra. 37. Det är okej. Okay. Utan riktiga gems. Trevligt. Fint som snut.